Stort grattis. Tack för det. Nu avslutar vi den här sången med lite mode. För det är ju så att december, det är ganska mycket så här mingel, glögggrejer och allt sånt där. Och då kan det vara bra att veta hur man ska klä sig för att känna sig snygg och, som Niklas säger, dessutom trygg. Exakt. Ja, och vi är både snygga och trygga med er, Emma och Niklas. Varmt välkomna detsamma, hit båda. Tack så mycket. Vad är det tack. Som gäller nu då i december när det är sådana där AVS och julfester? Ja, och men allt precis. Alla glöggmingel och julbord och vad det nu må vara. Och det handlar ganska mycket om material skulle jag säga. Material som gör att det lätt känns lite festligt. Jag menar, satsar man på, svårt att satsa på siden, sammet, spets, så är det genast festligt. Sen eller behöver det inte vara så himla paljetter. Precis, jag kan ju liksom inte låta bli. Nej. Det beror på hur pass festlig man vill vara, men jag älskar ju paljetter själv, så att jag smög in det lite grann. Eller leopard. Ja, det gillar jag också. Ja, leopard är odödligt, om du frågar bra. Mig. Ja. Absolut, funkar alltid. Men börjar du, Niklas? Jag kör på. Materialval pratar vi om. Vi börjar med dockan längst ut, Jesper. Mycket, mycket snygg jacka. Jag tycker att det är kul med de här skjortjackorna som har kommit nu. Att det inte alltid behöver vara kavaj som du och jag kör idag. Men att man faktiskt kan vara snygg i den här typen av skjortjacka som man har inomhus. Den är otrolig. Kan det vara som ett komplement till en kavaj? Ja, det är det jag menar. Du kan ju till och med köra en slip till. Eller, i det här fallet så har vi valt polotröjan, för att jag tycker polotröjan är ett bra plagg istället för vit skjort eller något liknande. Man känner sig välklädd. Också ton i ton gör att man känner sig det här. Att man känner sig lite mer klädd och att man får en längre silhuett. Jag älskar ett ganska enkelt trick för att få till en snygg look. Verkligen. Tony Tony. Ja, men precis. Till det här ett par vanliga då, kanske Arm Williams eller något liknande. En Chelsea boot som man fortfarande kan ha till jeansbyxor. Eller, oftast är det ju så här när vi går på de här festerna att vi kanske inte har så mycket tid att förbereda oss. Det kan ju vara en after work eller något liknande på jobbet. Man kanske inte vill köra sina lackmackor utan faktiskt gå runt i det här som faktiskt är både varmt och snyggt. Mm. Du är väldigt snygg sen i din klarröda polotröja. Ja, jag älskar ju polotröja på killa. Jag tycker det är jättesnyggt. Dessutom har du matchat med strumporna. Ja, det är så genomtänkt här. Han kan han. Ja, du kan ju det, va? Men jag tänker att jag vill också gå på det här stickade som känns... Ja, men det är ganska bekvämt, det är elastiskt, men ändå lite värmande i kylan. Men så har vi det här glittret som genast gör att det känns väldigt festligt. Exakt. Så att det här, och sen vet ju inte jag hur många gånger genom åren jag har stått här och slagit ett slag för matchande sätt. Mm. Och det är inte bara för att jag älskar ju det rent personligen, men det visas också väldigt mycket matchningar både upp till och ner till samma mönster om vi tittar på catwalken och så vidare nu. Så trendigt och ursnyggt tycker jag. Och just kontrasten stickat och glitter. Stickat alltså, och glitter. Det syns kanske inte så bra där, men det är ju väldigt coolt. Precis. Ja, och kanske lite mer bekvämt än om du ska ha den här urglittriga liksom, finklänningen. Så liksom stickat, det är lite kabelstickat här, det gör att det blir inte lika uppklätt fast ändå väldigt festligt. Verkligen. Ja, så det snygga är min färgkombinationer favorit. Där tycker jag också. Ja, men precis. Ja, vi går till stickat och glitter. Det var ju superbra övergång. Tack snälla för det. Varsågod. Jag tänker just här i mitten, då har vi den här kashmirtröjan som vi lagt kragen utanför. Snyggt. Lite 70-tals vibbar. Ja. Men det finns ju också modbilden just nu. Lite Roger Moore, men det är snyggt. Exakt, men just det här med att man faktiskt kan ha en snygg pikétröja under. I det här fallet kashmir, som är faktiskt varmt och lyxigt och härligt. Dubbelknäppt kavaj, kanske inte för alla, men jag tycker att det är väldigt stiligt. Och det funkar ju jättebra med faktiskt på vanliga jeans som du kör idag, Jesper. Kul också för killar att vi kan pimpa kavajslaget med något litet smycke. Just för att få till det här med lite lyxigare, lite juligare. Det behöver faktiskt inte bara vara en pin, utan det kan ju vara i det här fallet ett gammalt örhänge. Har du något, alltså det här med dubbelknäppt som du själv är inne på, det passar en del, passar inte. Har du något sådär mått på liksom, när alltså... Men jag som är ganska kurvig, jag har lite svårt för dubbelknäppt, men det kanske är att jag tänker fel. Jag tror att det handlar mycket om så här, dels är det passform, men sen är det också vi är inte så vana vid att ha dubbelknäppt i Sverige. Att man känner sig lite boxig och lite, och i början så kände jag mig också lite gubbig och lite, jag som är ganska kort kände själv att, så där får jag justera längden snarare. Och hitta en variant. Så man har längre kavaj då? Alltså, jag har, för att få lite mer längd, så har jag lite längre så att jag inte får en kortare silhuett. Många tror att ska man kort, ska man kort. Jag tycker att det är snyggare med lite längre silhuett. All right. Emma? Då går vi på mittentjejen där. Tada! Precis. Alltså, det där är ju också en sån här personlig favoritkombination för mig. Mm. Att ha det här palettkjolen som man känner sig väldigt festlig i, men sen inte kanske vara riktigt lika festlig upp till, utan välja en stickad tröja. Stickat till palett. Jag tycker att det funkar jättebra tillsammans. Och just här om du ser på ärmsluten där och vid ringningen på tröjan, så får du ändå den här festliga känslan som gör att det ändå går ihop just med de silverdetaljerna. Så att faktiskt bära paljetter, men kanske klä ner det lite grann. Vad skulle du ha för skor till den här outfiten då? Antingen bara ett par svarta, kanske klassiska pumps, en svart kuvertväska för att liksom köra lite safe
card, om man säger så. Eller kanske någonting vinrött, vinröda sammetspumps, ja, kanske. Sådär, lagom till jul. Men ändå pumps är lite uppklätt. Ja, men det tycker jag, precis. Och sen, alltså, och den där tröjan kan man ju ha när som helst, alltså till vardags med ett par svarta kostymbyxor. Och så bara svidar man om till lite paletter när man ska iväg sen. Jättefint. Kan man säga att det är liksom, vi pratar här liksom om att klä upp sig lite lagom? Precis att det inte blir liksom... Fast det är precis just det. Vi står ju inte och pratar nyårsfesten. Eller julafton, och det är heller inte festen vi kanske har en jultröja på oss. Nej. Nu blev det sådär som det blir på julfester ibland. Jag blev jättevarm. Ja. Så jag tog av mig kläden. Gjorde du rätt i. Och det är precis det här som händer. Beklär dig. Då måste man ju ha något snyggt under. Och då hade jag en snygg polotröja. Ja. Det är precis just det. Och nu står jag inte i en skrynklig vit skjorta. Och oftast är det på de här. Det är ljus tända överallt. Man dricker glögg och det är lite vin kanske. Eller alkoholfritt. Och man blir varm, som jag blev nu. Då är det bra att ha något snyggt under också. Bra, tack. Jag håller med dig. Den här dockan då, vad har vi förlirat det här? Jo, Manchester har vi ju sett i modebilden ganska länge. Jag tycker det, återigen det här med att vi klär oss i det monokroma. Eller som sagt, byxan om man vill. Funkar ju jättebra med ett par snygga kostymbyxor och något liknande. Manchesterskjorta. Och Manchester behöver ju inte vara så där bredspårigt. Utan det kan ju vara så här enkelt, jättetunnspårigt. Och det behöver inte vara så varmt eller sticksigt. Det här måste jag säga, jag skulle vilja ha en sån. Men det är därför man lär sig. Ja, eller om inte annat bara... någon som hänger ut med som en hals. För det är sällan jag känner att det, liksom, det är läge för det, men jag ska fasiken våga. Börja jobba lite, funkar bra under kavajen kanske, som en test först. Och sen när man vågar så kanske man orkar rota i mormors låda eller något liknande. Jättesnyggt. Jättefin. Härlig färg. Och så där, jag nämnde det tidigare, spets. Om man väljer en spetskavaj istället för en vanlig slät så blir det genast festkänsla helt enkelt. Och jag tycker också att det är trevligt att kanske undvika helt svart åtminstone från topp till tå. Sen skulle det där vara väldigt snyggt med ett par svarta kanske byxor eller kjol till. Men just att våga lite färg fast det är mörkaste, eller kanske just för att det är den mörkaste månaden. Men det går. Men jag hade ju hellre haft liksom den här matchande spetsbyxan till och kanske valt svarta skor istället och svart väska kanske, utan faktiskt våga lite mer färg. Och det här blir ju urfestligt, en spetskostym. Vi är vana vid spetsklänningen, men det här slår jag ett slag. Jag säger också färg. Man kan ju, behöver inte köra en hel outfit. Man kan ju faktiskt göra kortjacka eller något liknande, eller en snyggare tröja, polotröja, kavaj eller något liknande, och vanliga gråa snygga ullbyxor. Och den här kanske man slänger iväg när man går på festen. Och man kanske har en vanlig tisha på jobbet eller något liknande. Dra på den här och så funkar byxan hela dagen. Men ni har en minut på er. En minut på er. Ja, men det är ju precis det man var med om. På här sidan så har jag plockat lite enklare. Bara något guldarmband. Någon kanske maffigare ring. Vi ser den där bokstaven. Där gillar det är så snyggt med bokstäver tycker jag. En klocka funkar alltid. Exakt så. Men att man vågar blinga upp. Det är kanske där om man känner själv att men jag kör min svarta kostym. Blinga upp det. Så kanske man kör ett litet guldarmband. Ja. Ja, men jag håller helt med. Har man sett att man har kostym på jobbet så kanske man svidar om till de här ganska enkelt när du ska iväg på kvällen. Ja. Precis. Och så sätter du de här i öronen. Ja, men jag tack. Nu finns det ju så mycket fina accessoarer, både kedjor och modehus. Tittar vi här så finns det liksom alla prisklasser. Och det är som sagt, det är ju ändå jul. Man vill ju blinga lite. Ja, det är klart. Det gillar vi. Ja, det vill man. Bling, bling. Absolut. Hörrni, fem stjärnor ligger som vanligt. Och jag köpte förresten Manchesterbyxor sist vi pratade. Ja, du ser. Jag är bra. Tack för att ni kollade. Alltid en massa härliga tips av er. Stort tack. Och tack till dig, kompis. Nu får du lite helg. Nu kör du vidare. Jag tar helg. Jag kör vidare resten av veckan. Hej då.